En klar succé i det uniformsglada Amerika. En blåsig och kylig aprilmorgon gör så kungaparet en stilenlig entré, rodda i barkass och hälsade med salut från en av regalskeppet Vasas medförda kanoner. Vid klipporna ut med flodkröken började en storsvensk dröm om rikedomar och råvaruflöde hem till Norden år 1638. Nu, 350 år senare, är förtecknen anspråkslösare men lika klart uttalade att genom ett fullmatat program med industriella och kulturella aktiviteter öka den amerikanska medvetenheten om Sverige och det som är svenskt. Ladies and gentlemen, welcome to Fort Kristina. Today we are delighted amidst all of this pageantry to welcome the royal couple of Sweden, His Majesty King Carl XVI Gustaf and his lovely wife Queen Sylvia of Sweden, to the city of Wilmington. You have just witnessed a historic reenactment of the landing of the Swedes here at the rocks of Fort Kristina some 350 years ago. Därefter började det hårdbevakade korterslivet för kungaparet, vilkas nästa anhalt blev Old Swedes Church, Amerikas äldsta i bruk varande kyrka. Byggd 1698 i amerikansk stil, men med gamla svenska namn på gravstenarna. I Wilmingtons äldsta delar ligger ett gammalt 1700-talshus, stadshuset. Under en del av jubileumsåret härbärgerar det en vandringsutställning från Kalmar länsmuseum om skeppet Kronan som sjönk utanför Öland 1676. Här bjuder man den amerikanska publiken på svensk marinarkeologi av format, med bland annat skeppsläkarens tjänstetecken utställt. Det mycket väl bevarade skeppsapoteket, med åtskilliga behållare och kannor. Ett stort antal mynt, många i guld. Det elegant vapenprydda ryggstödet till kaptenen Lorenz Kreutz egen skeppsstol. Och givetvis ett par kanoner. Inget Amerikabesök är komplett utan indianer. En liten grupp Lenape-indianer välkomnade till det närbelägna Bridgeton.
En imponerande fjäderskrud, men det är mannen i mössan, stora björnen, som är den verkliga hövdingen. Och som i gamla tider är örnfjädrar det finaste man kan ge och få. Och visst måste ett bygdemuseum ha en vacker fond. Dagen före invigningen förvandlades soptipsslänten till en grönskande, oas. Det svenska sättet att bygga blockhus var nytt för amerikanerna. Också nybyggarna fick prova på för dem nya lösningar. Här fanns till exempel ingen mossa, utan man blev tvungen att täta med lera mellan stockarna. Farmstead ger en uppfattning om hur nykomlingarna tog med sig en bit av hemlandet när de inrättade sig i Delaware och sin nya tillvaro. Och en ganska gråkall, disig och grinig morgon så samlades man ungefär på sjöspråk vid 8 glas för att höra kungen tala ett morgontal. Tidigare Konungen. Ja, vi väntar på att DJ bara. Jag förstår inte varför inte den där lotsen kom. Sa de ingenting i radion? Det klassiska sättet att närma sig New York, det är naturligtvis från sjösidan. Och i och med att vi nu står på kommandobryggan till minfartyget Karlskrona som strax anlöper New Yorks hamn med kungaparet, så tror jag att man kan säga att vi på sätt och vis fullföljer en tradition. För att den syn som möter oss nu mötte också miljontals emigranter då de kom in just från sjösidan efter att ha färdats under lång tid och ofta under ganska odrägliga förhållanden på emigrantfartygen. Kurs 350. Det är det rätta sättet att komma. Det blir trevligt att komma in här. Det lär ju vara en liten brygga som vi ska lägga till. En liten grejer bara. 9 kadetter och en värnpliktig till paradstationer. Men det är fint. Ett språngklock. Avge salut för Amerikas Förenta Stater. Ryck ut! Det måste väl vara ett angenämt sätt för kungen som har marin förankring att nalkas staden på. Det är klart att det här är något speciellt. Det är inte man har möjlighet att få göra det här varje dag. Utan normalt så är det att man kommer in flygandes någonstans och sen så kommer man hit i någon bil. Men det här är rätta sättet man ska anlöpa New York. Det är fantastiskt fin anblick att se hela Manhattan som dyker upp här. Tyvärr är det lite dimma här men trots allt det är fint. Det vore ju roligt om man kunde föreställa sig hur emigranterna kände det när de kom första gången här på fartygen och såg den, kanske inte den här siluetten. Nej, det är rätt svårt. Nej, det var nog inte så mycket här då.
Men det är klart att för dem var det väl om vi tänker på de som kommer i senare omgången då, i början av det här århundradet, så var det ju även då en stor stad för de som kom från någonstans från mindre städerna eller byarna i Småland och så vidare i Sverige. Så det är klart det var ett stort äventyr och de visste ju inte riktigt vilka öden som skulle möta dem här ute. Så det var ju ett ganska drastiska beslut att lämna hemmaby och en del lämna sina familjer och allting och börja ett nytt liv här ute. Det var ju väldigt tufft i början här, det har man hört talas om. Skillnaden med det här besöket nu, drottningen, är att ni vet vad som väntar. Ett program som är ganska späckat för New York. Det är inte säkert, man vet exakt vad som händer här. Det vet man inte. Det Det kan ändras i sista stund. Ja, det händer inte så. Finns det någon privat tid så att ni själva kan ta ifrån det hela någonstans eller? Nej. Ingenting. Nej. Alla anständiga ankomster till Amerika sjövägen föregås av ett flodsprutefyrverkeri. Det blir blå eller grön. Ja, eller gul. just det. Eller grön om man får båda. Ja, just det. Ja, men de har lyckats med det där och det är en gula färg fram till rutan att det blir grönt här. Ja, det är inte lätt. Start spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray and step around the heart of it. New York, New York. I wanna wake up in the city that doesn't sleep. Under resan börjar de här hälsningstonerna bli ett mycket välbekant inslag för kungaparet. Från korsdraget och blåsten i New York bland skyskraporna till korsdraget och blåsten, fast inte fullt så skarpt blåst, i Chicago. En av svenskbygderna i USA också det. Man har på den här resan haft flera olika utställningar och en av de utställningar som vi har valt att dyka ner på äger rum just i Chicago. Chicago, Chicago, that toddling town. Chicago, Chicago, I will show you around. I love it, bet your bottom dollar you lose the blues in Chicago, Chicago, the town that Billy Sunday couldn't shut down. Hur funderar då en museiintendent som på liten yta vill presentera det typiskt svenska? Varför inte visa amerikanerna alla de grejer som de använder dagligen, sånt som har viktig funktion i amerikansk industri, i samfärdsel och sånt som faktiskt är svenskt. Och därav själva idén It's Swedish. Vi börjar från det hållet och så hoppas vi att det här ska bli lite av en aha-upplevelse för amerikanerna. Alltså är det svenskt kan man säga. It is in the spirit of celebration that I call upon Her Majesty Queen Sylvia
to step forward so that Melissa Schmidt and little Rasmus Johansson may present you with some gifts to mark your visit here today. Ladies and gentlemen, I present to you Queen Sylvia of Sweden. Ladies and gentlemen, this exhibition is called It's Swedish. It is a small exhibition with a great ambition. It does not show Swedish product as a trade fair would. In a limited number of cases, we wish to point out that there were Swedish inventors who created these products which today we use in our daily life. Det här är väl första gången som drottningen har öppnat en utställning med hjälp av ett blixtlås. Det var ganska originellt. Det var en blixtidé skulle jag säga. Är det någonting som drottningen har sett hittills som har överraskat att vara svensk? Jag tror det är många som inte vet att Coca-Cola-flaskan har varit designad av en svensk. Det var för mig en överraskning. Blixtlås var också en överraskning som är en av de mest fantastiska idéer. Det är en ganska liten utställning, men man har försökt att ställa samman en hel mängd saker som kan verka just överraskande, så att drottningen ska få gå vidare och upptäcka ännu fler överraskningar. Tack. Tack. Here is some of the examples. Ja, det där är ju också en teknik, och om nu drottningen fick en så stark aha-upplevelse på utställningen så måste man ju fråga sig, vad kommer genomsnittsamerikanen att tänka och tycka när han ser detta? Sen gick färden vidare till en av Chicagos förorter. Den heter Andersonville, närmare bestämt till ungefär 200 meter av gatan mitt i Andersonville, med tvåvåningshus, mycket blågula skyltar och mängder av skandinaviska namn. Och frågan är om man kan få det mycket mer svenskt än just så här.
are very strong supporters of the Swedish Museum. Let's give them a big hand. Very active Vasa group is going to Sweden for a performance this summer. Early maypole. Got here a little. Got pretty long spears. Håll med om att Andersonville lite grann påminner om de gamla vilda västern-städernas filmkulisser. Ifrån Chicago, svenskbygderna där, förflyttar vi oss därefter till Texas, det varma Texas. Men innan vi gör det så kan det vara intressant att veta att kungaparet gjorde en avstickare till Atlanta där kungen besökte Martin Luther Kings center och var med om ett seminarium som berättade om skogsvård och skogshanteringens framtida utsikter i en allt mer krympande värld. Drottningen åkte åt sitt håll och ägnade sig åt att ta del av vad amerikanerna hade fått lära sig av undervisningssystem som de hade fått just ifrån Sverige. Mot värmen, mot stark värme och mot en stad som ni mycket säkert känner väl till. I Dallas medgav också tiden en inblick i Texasbornas stora folknöje, rodeo. Hi Don, how are you doing? I'm doing just fine. Could you tell us a little about what is a rodeo about, actually? Well, it evolved from the Wild West. I'm sure you've seen the John Wayne movies, and rodeo got its beginning from the early day cattle drives and the big ranches in Texas, and started in about 1880, and it's evolved like all sports. It is now a full-fledged sporting competition. There are about 6,000 professional rodeo cowboys that do nothing but go back and forth across the United States and Canada riding bucking horses and bulls and roping calves, and when they do it well, they get paid for it. They pay an entry fee, pay their own expenses, and if you're 25 or younger, single, and don't have any responsibilities other than yourself, it is a terrific way to make a living. Sounds a bit risky. It's a lot of fun. Yeah. Well, it does have its ups and downs. I always say that, but it's very dangerous. It's not a matter of if you get hurt. It's just a question of when and how bad. And if you can deal with that, then you'll probably make a pretty good cowboy. You should, of course, know a lot about bull riding, since you're an 8-fold world champ in bull riding. What struck me is that you can only hold on to a single rope, one single rope, which is not even tied around the big bull. How come? Well, it's just pulled up. Everything in professional rodeo is geared to give the animal the advantage. All of the equipment is scaled down to where the cowboy really is at a disadvantage to be able to ride, simply because there'll be 75 to 100 entries in an individual event at a rodeo, and only 4 people are going to win money, the 4 highest scores. So the association rules are set up to be able to eliminate most of the would-be cowboys. If you compare bull riding to bronc riding, for example, which one would be the most prestigious? I always felt like, now you're asking a world champion bull rider, which is, so I'm going to be, naturally I'm going to be prejudiced. I think the bull riding is the favorite event of nearly everybody because of
that extra element of danger. Everything is dangerous in rodeo, but the bulls, they'll come back and try to get you. The horses and the steers and the calves, they're going to go on out the gate, and you don't have to worry much about it. But it's a lot like, I don't know, the Christians in the lines. They always had full grandstands back then, and nobody wants to see you get hurt, but if you do, they don't want to miss it. Hårda tag kräver också fasta grepp. Glöm vad ni kan om tjurfäktning. Här är man noga med att inte skada sina djur. Den som får de hårdaste törnarna är människan. All right, a lot of action there. Good ride for you. And Ronnie Elms goes the distance on the horse Crow. And remember, both cowboy and animal are from Porcupine, South Dakota. Here he is. Rearing way back, maintaining a good balance, spurring in the shoulders with each and every jump. On the ground from Porcupine, South Dakota to Mesquite, Texas, Merle Temple.